Men hej hörni, jag kunde inte hålla mig. Jag är så vansinnigt glad, för jag har precis fått besked om att det blir Lotta på Liseberg. Kom, ska ni få se. Kom, här. Här. Håller vi på att förbereda. Lotta på Liseberg kommer i sommar. Det kommer bli musik, det kommer bli glädje, det kommer att bli gästartister. Och jag kan bara säga att jag hoppas och håller med alla tummarna att vi även ska få lite publik på plats. Längtar ni också? Ja, det är bra. Vi ses.